I Piteå var det den skandinaviska kuppen på längdskidor, nämligen sprint på dagens program. Charlotte Kalla var i final tillsammans med Jonas Sundling och Maja Dahlqvist, men det var den norska suveränen Anna Svensson som satte upp en hög fart från starten. Och här precis bara 50 sekunder in så ryckte hon hela fältet, Anna Svensson. Men skulle det räcka för Svensson när de jagande Sundling och Kalla och Weng där bakom satte in den allra högsta farten? På upploppet såg det ut som att Sundling gick mot seger före Charlotte Kalla, men titta på högerkanten, nämligen Lotta Ödne Weng är från Norge och hon vinner före Jonna Sundling och Charlotte Kalla. I herrfinalen, ja, då var det en svensk mot fem norrmän, nämligen Theodor Pettersson. Han satte högsta fart från allra första början, utmanades framförallt utav Erik Brandstahl och Mattias Stenshagen. Pettersson anförde hela den här gruppen ända in i det sista, och på upploppet så var det väldigt tajt om vem som skulle ta hem segern. Och längst till vänster så har vi suveränen Erik Brandstahl som stod som segare sen till slut före Mattias Stenshagen, och Theodor Pettersson slutar på en fin tredje plats.